Hej och välkomna ut till Ängsholmens gårdsmejeri. Jag var ju här för, jag tror att det är 4 år sedan, och filmade hur de gör sin fantastiska buffelmozzarella. Jag kan lägga en länk till den i beskrivningen här under. Men skälet till att vi är här idag är att för ett par veckor sedan så träffade jag ICA Maxi i Gnista, som den här videon är i samarbete med. Och då pratade vi lite om så här, vad som händer runt coronakrisen och så. Och då kom vi ganska snabbt in på att i Uppland så har vi ju så mycket så här fantastiska livsmedelsmatproducenter. Och de säljer jättemycket till restauranger och de säljer jättemycket till marknader. Och det har ju bara dött av totalt. Så idag har jag sällskap av Amanda och Jessica ifrån ICA Maxi i Gnista i Uppsala då. Och tanken är så här: vi ska åka runt till massa livsmedelsproducenter runt om i Uppland och köpa upp det överskott som de har, helt enkelt. Ja, exakt. Jag tror att många av de här antingen har dragit ner på produktionen, eller så sitter de med massor med varor som är så här: vad gör vi med det här nu då? Mm. Och ni säljer ju ganska mycket grejer ifrån lokala livsmedelsproducenter. Ja, redan idag. Så vi tänkte vi köper resten. Ja, det är mycket bra. Ja, exakt. Vi har med en tom skåpbil som ska ha full när vi kommer tillbaka. Så gott, alltså det rymmer ju för sig jättemycket. Alltså. Kanske inte full, men det ska med mycket. Men jag vet ju att här inne har till exempel eldosten. Den säljer ni redan. Ja, och den är jättepopulär, verkligen. Den är svingod. Jag vet att Linda blir tokig om hon hör mig säga det här, men det är ju den svenska varianten av halloumi. Mm, ja. Så får man inte säga. Vi går in och kollar vad de har för någonting här. Ah, yes. De har kalv här nu. Nej, vi har ingen buffémjölk nu. Och då har vi börjat göra så här komjölk också. Och det har vi gjort nu i 3 år. Så att vi har gjort, dels har vi gjort komjölk som mozzarella. Den gör vi inte nu för det är kallt. Så då säljer den inte lika bra, så vi väntar lite. Och sen så har jag och Jonas lärt oss göra en vitmögelost. Som vi har här, ni ska få smaka på den. Och sen så gör jag färskostar till min butik bara. Och sen så gör vi den här eldosten. Alltså jag jobbar ju fortfarande på den här osten också. Den är ju väldigt god, jag gillar att den är lite kärv. De här grejerna som du har liggande så här, du säljer ju här i gårdsbutiken. Ja. Men så säljer du till en del butiker. Mm. Ja, och så säljer du till grossister. Mm. Och det är grossistverksamheten, det där har liksom bromsat in just nu. De ringde ju för några veckor sedan, vad är det, 3 veckor sedan, och bara, vi kommer inte köpa någonting. Och ja, vad ska vi göra? Vi är ju liksom den typen av ostproducent som försörjer oss på att skicka till grossister, för att de skickar till restauranger. Vi har ju liksom inte logistiken att skicka till restauranger. Eftersom att då får vi sitta och köra, och vi får köra till Stockholm, och vi gör ju hellre ost än att hålla på med transporter. Och vi har ju såklart sålt lite till lika butiker. Men just det här att den större delen, jag skulle säga att 80% av vår försäljning har gått till restauranger. Och nu är den delen nästan borta. Mm. Så vad kan ni köpa med oss nu då? Ni får jättegärna köpa lite brieost där. Kan hämta dem så får ni titta. Det här är mycket, men jag tänkte att ni kanske ville ha en. Sån här. Och det är 60 paket. Ja. Och det finns fler. Vi tar. Vill jag ha? Ja. Nu åker vi vidare. Nu ska vi nästgård. Nu ska vi till Månkabo. Du är ju här. Ja, det är ditt. Ja, då ska vi ditt. Det är bra. Då lastar vi. Välkommen till Månkabo. Det här ligger Syltkrukan. De är jättestora på att göra sylt. Jag har stött på dem här på marknader eller lite butiker och sådär. De säljer här, men jag tänker att vi ska köpa med oss massor och ställa upp i butiken. Så att den hakar på. Jag tror att de kanske kockar idag. Du, hur mycket blåbär är det där? 50 kilo. Och sen då? Nu ska du upp till, vad sa du, 72 grader? 72 grader. Ja. Och sen då så har du ju socker. Sen har jag ju socker. En aning konserveringsmedel. Ja. Och så... Sen tappar jag det hett. Jag tillsätter någonting som heter fruktpektin. Ja, just det. Så att det blir sylt istället för soppa. Mm.
Sen så tappar jag med tappmaskinen här direkt när det är hett. Så det blir 150 burkar ungefär. 150 burkar. Mm. Men du, de här då? Jag minns inte, jag har ju köpt liksom era sylt förut. Mm. Är det svenska bär? Ja, vi plockar själv här i Norduppland. Så det är uppländska blåbär. Har vi så mycket blåbär här? Vi har jättemycket blåbär. Det är väldigt bra bärskogar just för blåbär här kring. Så att då även lingon kan vi plocka i närheten och kantareller plockar vi mycket också. Så kokar du sylt på alltihopa då? Eller liksom... Inte allt. En del som är inte fullt så välrensat gör vi ju saft på. Aha. Men mycket av blåbären som kommer in färska på när det är säsong, för det säljer vi som färska. Okay. På marknader och på rekoringar. Ja, men du, de här rekoringarna, det där är en grej... Där skulle du åka ut och filma den någon gång, för det där är ju skitsmart. För då är det massvis med lokala matproducenter som lägger upp i en Facebookgrupp eller en Facebook-sida vad de har att erbjuda. Och sen så vad sa du, varannan torsdag, för jag vet att vi snackade om det här lite igår. Varannan torsdag? Då är vi i Uppsala, vi är i IKEA-parkeringen där. Ja, och då har folk förbokat och förbetalat. Så då kommer man bara dit och uppger sitt nummer och så får man sin kassa med grejer. Ja, när kunden kommer så är det klart på ett par sekunder. De tar sin kassa och går vidare till nästa producent. Igår var vi 34 stycken producenter. Alltså det är så häftigt. Och det som är så bra är att det blir allmän svinn för de som till exempel säljer grönsaker. Mm. De skördar ju bara det som de har fått beställt. Mm. Så det är en superidé. För annars på marknaden, vilket också är trevligt, men då kan det ligga ett helt berg med purjolök. Så får de inte allting sålt, så tänker man, åh nej vad jobbigt. Men nu i det här fallet, då tar de bara med sig det som de har fått bokat. Ja, då tar de med sig 73 purjolökar som är bokat och betalt. Skitbra. Så det är en bra idé. Men du, det är inte den här sylten vi ska ha med oss nu. Nej, jag har färdigt på lager. Ja, bra. Du kan den här stå i lugn och ro? Tänk så, jag har sänkt värmen lite grann. Så går vi ut i lager så får ni göra upp hur mycket som vi kan ta med oss. Mycket. Ja, men. Jag har ju en del eftersom alla marknader är inställda. Så att, ja, det är så du va? I 3 månader så har vi inte en enda marknad. Så vi brukar ju åka på 3-4 stycken varje helg. Så vi tänker ju lite nytt nu att vi åker på den här rekoringen när vi öppnat flertalet nya. Så jag åker på 11 stycken just nu. Det är räddningen för oss just nu. Ja, jag förstår det. Man klipper marknaderna måste ju vara ett... Ja, det är ju som att få näringsförbud. Det är ju vår huvudsyssla. För att vi har ju restauranger nu, men folk hämtar matlådor hyfsat än så länge. Men det är mindre folk som kommer dit nu. Alltså, vilken är din favorit? Hallon. Hallon, och den säljer jättemycket. Ah, det är mycket barn och äldre som tycker om, så den... Mm. Hallon går alltid mest. Vi kan ju börja med 2 lådor. Av varje, eller ska ni ha mer? Nej, mer. Mer? Ja! Det här är Resta gård. Var är vi någonstans? Utanför Örsundsbro, va? Ja, exakt. Alltså, det här visste inte jag. Det här är ju världens schysstaste utflyktsmål. Jag har redan mässat Linnea sagt att vi ska hit imorgon. Men här har vi lassat på massa kött. De har ju då nötdjur som äter gräs året runt. Det här är fläskkotletter. Alltså, kolla på de här. De här är ju grymma. Och de här säljer via rekoringar eller här i gårdsbutiken eller det här nu som vi släpper med oss tillbaka då på Ica Maxi Gnista. Vad hade de mer här ute? De har massa lamm. Så vi har massa lammstek nu, perfekt till påsken. Just det. Det här är ju en upplevelsegård va? Så de har ju så att man kan gå runt och titta på alla djur och det är så här, de hade käpphästbana och skitmysigt. Man bara inser att man turistar för lite i sin egen hembygd. Verkligen, hemester. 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 Kan vi ställa in det här? För jag kommer, det var ju skit.
Men det är 20 påsar kaffe. Bra början. Mm. Ja, hämta mer sen. Vi hämtar mer sen. Bra. Nu lastar vi in det här så åker vi tillbaka. För att vi behöver... Vi behöver packa ur bilen. Ja. Så behöver man hämta barn. Och ta fredag. Jag lägger in alla de här varorna också. Ja, just det. Är det jättemycket jobb? Det är lite trix, men... Ja. Men man tänker ju att det måste ha stabiliserat allting. De här har ju inga så här barcode. Nej, vi ska ju skapa en streckkod. Då måste ni skapa det. Ja, men ja vi, just det. Ja, men ingenting omöjligt, så det kan vi ju lösa. Det löser vi. Gött! Nej. Du, hur många såna här lager har ni? 15. Vad skämtar du? Har ni 15 såna här? Du, men du var på riktigt. Nej. Du gör det. Jag hade köpt det. Ja, vart ska vi med det här då? Det här, ja, det här ska vi... Vi lägger det i delkylen, de här. Ja. För det var vill inte ha för kallt. Hörrni, tusen tack för idag. Det var skitkul att få hänga med. Ja. Det här måste vi göra om. Ja. Hitta lite fler ställen. Grymt. Har ni några som helst frågor kring det här köpt eller tips på andra bra liksom, producenter i Uppland? Jag vet som att det är närmast eller i trakterna runt här. Så skriv en kommentar och berätta. Och tyckte det var kul, tycker jag att den får like. Och om ni inte redan prenumererar så gör det. Och alla så bra länkar och sådana saker finns förstås i beskrivningen här under. Så får ni ta fredag nu också, eller? Yes, bra. Kanon. Ja, då rullar vi iväg det här då. Ja, bra. Jag går dit och tar mig.